Välkomna allihopa till Håkan motherfucking Bråkan. Yeah boy. Och vi håller på knappa in kod. Vad är det för kod, Sally? Det är Håkan double star. Double star? Double star, boy. Jajamensan. Jajamensan. Rätt kod. Okej, då har vi alltså låst upp nästa passage här, då. Jajamän, då kör vi. Jag är så här, jag vill ju verkligen göra det på. Nu startar jag popcornmaskinen. Men vad i helvete, vad dålig det var. Oj. Så där går det man där i motorolja i smeten. Wow, vad mycket popcorn. Det ser ut som en stor snöhög. Alla i den här familjen. Ja. Sega. Jag tror det. Ett popcorn. Två popcorn. Tre. Fyra. Fem. Det var ett litet gäg. 1357. Jag har faktiskt oväntat att de gjorde ett litet skämt där. Det var inte kul! Nej, men oväntat. Nu har jag alltså plockat upp över 300 popcorn. Fattar du dåligt spel där då? Om det var oväntat. Här. Enormt mycket popcorn har jag. Yes, okej. Okay. Men till vad? Åh, mata fågeln! Mata fågeln! Den där fågeln rör jag inte. Men du ska inte röra den, du ska... Det är väldigt oklart vad vi ska göra. Det är helt... Ska vi ge... Rudolf eller Sune popcorn? Ja. Jag tycker att Sune kunde plocka upp popcorn själv, men vi testar och ser. Den vill han inte Sune, ha. Sune, vad vill du ha? Vad vill du ha? Lägg korten på bordet nu, för pan, Sune. För pan. Alltså jag måste bara påpeka så, kolla hur dunderfula skor de har. Oj. Ja, yeah. Sitter han här fortfarande. Du, mannen. Min... Den vill han inte ha. Alla personer suger i det här spelet. Okej. Okay. Ja, nu tycker jag det är väldigt oklart vad vi ska göra. Kan vi bara starta en snölavin här? Jippi, det fungerar! Vadå det fungerar det? Vadå det för dit? Du har aldrig antytt på... Vadå för plan? Vadå för plan? Du har inte ens hintat hans, om att... Hans pappa som verkligen är helt vilsen kommer nu alltså tro att det snöar. Vadå? Och varför ska han få springa ut? Jag förstår ingenting, jag förstår inte logiken. Han kommer förklara nu. Va? Det var det värsta. Snöade igen. Det är inte ens årets första snö. Du skottar snö igen då. Ja, kan du vänta? Det brukar vara en regel att man vänta tills det har fallit. Ja, vi får se. Han har inte gått ut än, så vi får se. Det kanske. Där står han och skottar snö. Hörru du, han tar ju bara emot det på Vi drar härifrån. Kan jag berätta nu? Vi gittar. Get the fuck out of here. Yes, vi klarar den här luckan. Komma ut. Men inte förrän imorgon. Fan vad skönt. Slippa den här jävla Familjen, classic Rudolf. Vet du vad? Jag tror vi har kämpat oss igenom det här avsnittet faktiskt. Vi har känt om det, det är mer än nog. Ja, om det här avsnittet är förstås lite kort. Om ni undrar varför det är så kort avsnitt här på Dunt Spela. Det här är en liten julbonusvideo. Vi kör lite julkalenderspel nu i december. Och vad har du på gång på din kanal i december, Sally? Ja, jag... Har lite grejer på gång, lite juliga grejer hoppas jag. Jullåtar också, covers och egna. Spännande. Så Sally har julgrejer på gång. Så det har jag. Vi slänger upp en länk nu till din kanal, så kan man gå över och kolla om man vill få lite mer december, en decemberdos, lite juliga grejer. Så syns vi imorgon, tror jag, va? Perfekt! Doodles!